Travkött sponsras av restaurang Lyon. Sveriges travligaste restaurang. I Lyon så äter du lunch och à la carte i god travanpassad miljö och njuter av mat och dryck i våra nya fräscha lokaler. Dessutom på kvällarna så visar vi allt ifrån fotboll, hockey till det vi älskar, trav. Välkomna till Lyon i Åby Arena. Travet 2014, de har nu 100 meter kvar till ombildning 2. Ett spårtrappelopp. Ja, det är inte helt rätt naturligtvis, men jag har alltid laddat upp så lite grann. Vi kommer att få hemma seger! Solvato! Hejsan på er och varmt välkomna till det 75:e avsnittet av podcasten Travkött. Travkött som görs i samarbete med Mölndalsposten. Jag heter Kristoffer Jakobsson och vid min sida, min bästa kompis i 60-årsåldern, Sören Englund. Tackar. Då kanske du kan säga replikera att du är min bästa kompis i 28-årsåldern. Ja, det är ju, du är ju i 28-årsåldern, det stämmer. Ja, eller hur gammal är din dotter? 27, så jag vet ju att hon är året yngre än dig. Du är född 91, hon är född 92. Ja. Ja, jo, men det där har jag ju med mig. Så att det är därför jag vet hur gammal du är. För jag sätter dig i samband med Jennifers ålder hela tiden. Det är V64 som är spelformen på torsdagen den 13 juni från ATG. Vi ska strax öppna programmet, som vi säger i den här podcasten. Men det händer lite för mycket runt om i världen, för vi ska låta det vara tyst om det helt enkelt. Sören, om vi börjar i Östersund, Jämtlands stora pris, Milligan School för double exposure. Väntad utveckling. Mycket bra kört av Carl-Johan Jeppsson. Han gör väl sällan något fel i sulken och det blev precis rätt och han fläkte dit hästen i spurten. Mycket bra, mycket bra. Hur bra var double exposure? Ja, den var väl ungefär där den skulle vara, tycker jag. Den gjorde ett bra lopp. Så att den var bra, men den tog ju inte ett steg till, det absolut inte. Det var inget extraordinärt? Nej, precis det är rätt där ett uttryck du säger där. Inte extraordinärt, men bra, absolut bra. Sen så gick turen till sydväst för många av deltagarna. Daniel Redén satte sig i bilen, hade Perfect Spirit i Oslo Grand Prix. Som man kanske inte kommer komma ihåg som den bästa upplagan. Men det var ett konstigt lopp och, som man kanske minns av den anledningen. Vi börjar med vinnaren, vi tror vi ju. Ja, det var ju knepigt att han kunde vinna egentligen i och med att han bröt ut i sista sväng. Men han visade ju bra kraft i spurten och det var en positiv insats totalt sett. Så att jag var nöjd med vad jag såg, absolut. Om man trycker moralisk i pannan på någon häst i helgen så gör man det på Bahia Keno. Som gick i tredje spår, ja, 1200 meter igen. Och det är ändå ett grupp 1 lopp, så att även om det inte är den bästa upplagan någonsin så är det en grundklass i de här loppen. Ja, det är det alltid. Så att det är alltid bra att vara där framme och göra så bra lopp som hon gjorde. Hon har ju tillfört lite grann, det kan man ju inte säga annat. Dessutom Vallakaja Hinde, bra spurt. Och Gretzky BR, alltså jag tycker man ska titta på loppet en gång till. Och följa Gretzky BR väldigt noggrant. För jag gjorde det från inneplan på Bjerke. Sex över upploppet där och hade väl inte fritt bitvis. Det såg väldigt konstigt ut. Ja, och han fick ju ta upp och runda Flemming. Ja, det var bra. Det löste sig inte någon gång. Och hästen är ändå 4 i sitt första liksom, riktiga elddop. Ja. Så att sen kanske det var som du då har varit inne på, att det var nog inte högsta klassen på det ändå. Det är inte det bästa vi har sett. Men det är ändå bra att vara med dem i mål. Det säger lite grann om hur den bra hästen är. Den är inte 30 meter sämre än vi tror vi väl? Nej, den är inte. Men vi tror ju något bättre om den går rakt till sista sväng där och kan spida. Så att den har nog ännu lite bättre klass än vad den visade, tror jag. Men om Magnus Sten Gundersen hade fått kört loppet på en bana med open stretch eller vad som helst. Det hade kunnat lösa lite bättre alltså. Så ja, precis. Jag är mäkta imponerad över den. I övrigt, 4-åringskullen i år i Europa kan tysken bli. Där var ju Mr. F-dag. Ja, den var ju dunderbra. Och så fin han såg ut. Jag har ju bara sett det i ATG Live då. Men jag var riktigt, riktigt imponerad av den. Mycket bra insats. Det här är ju en podd som pratar om Åby och pratar om trav. Om vi lämnar Åby och pratar om trav så kan vi ju säga att Solvalla kör ett lopp som heter Jubileumspokalen. Det är för 5-åriga hästar. Ja.
då kan vi alltså ha i år en Vitruvio mot Gretzky BR. Mot William. Ja, nu har inte den startat på jättelänge. Nej, men den Nurmos brukar ju starta dem sällan. Men... 1 miljon, då har han dem i tack. Who's who? Ja. Dessutom kan man se fram emot ett Europa-derby med kanske riktigt lite Europa-feeling. För om Hagård går för det, och det sa han i mina cirkeln att han skulle göra med Mr. F. Dahl. Campo Bahia, Feistam Bourbon. Ja, nej, men det finns ju många bra hästar som helst. Det kan bli det kittlande trots att man tänker så. Det är fina lopp framöver här nu, det är absolut. Mm. Spännande så alltså, och redan till helgen så är det Propulsion i Norrbottens stora pris uppe i Boden. Och det är ett stort lopp i Kuvola i Finland också. Mm, mm. Och på tal om Finland, ur Åbyvinkel, Viking Olympic vann ett försök till Åby Nordic Monster Trophy. Där de bland annat kommer få möta Bemin DOL i finalen den 27 juni. Här på Åby, ja. Precis, med 300 till vinnaren. Ja. Och derbyvinnaren Benjamin Evo. Ja, gjorde comeback. Gjorde comeback i ett uttagningslopp till semifinalen i Surholula. Mm, mm. Och gjorde en strålande insats. Ja, absolut. Det var ju härlig långspurt på den där. Kom i fjärde, blev utskickad i fjärde spår, 400 kvar, 450 kvar. Och gick mycket starkt över upploppet. Enda lilla grejen var att den var lite entömd ut, bröt utåt i spurten. Det var lite tråkigt, men totalt sett en kanonfin comeback. Mm. Så det är mycket att bygga på där. Ja, det är mycket bra trav att njuta av under sommarhalvåret. Dessutom så är det ju trav på Göteborgs galopp. Det är faktiskt tävlingsdagen efter det här. Den 23 juni är det alltså trav på galoppen. Vi brukar köra 2 lopp, nu kör vi 4 lopp. Så man kan spela, det kan vara Sveriges roligaste V4. Det är alla loppen är travlopp där i V4. Det borde ju gynna oss kraftigt, vi som går här och funderar på de loppen. Mm. Och de hästarna helt enkelt har med dem på ett annat sätt än den andra delen av publiken. Och Axvallas slogan är ju Sveriges längsta upplopp. Slänger i väggen, upploppet på Göteborgs galopp är 600 meter. Och för att citera André Eklund som har kört några gånger så att alltså man vet att det är långt, men man blir ju sugen ändå. Så man kör vad som går. Och då går det ju kanske inte hela vägen in, men det är ju annorlunda lopp i alla fall. Ja, just det. Ja, bra. Nog om backspegeln och framrutan. Nu öppnar vi programmet till den 13 juni, V64. Och vi ser att Avant Garde som vann i onsdags på ett strålande sätt är på första sidan. Det var rätt att sätta den där. Mm, det var en snygg häst. Ja. Vi kollar i kvalloppet. Eller jag kollar i alla fall i kvalloppet. Vad hittar du där då? Och ser att det är många treåringar som kommer ut. Kul, man kanske har väntat lite med några tränare, väntat lite med treåringarna. För det är många duktiga som kommer ut i april, maj. Den skarven och nu kanske går lite långsammare. Fortfarande alltid 60 000 i första priset i treåringslopp på Åby. Det kommer ju inte att ta av. Det kommer ju vara jättebra treåringar fram till oktober antagligen. Ja, men så är det. Vi går till lopp nummer 1. Välkomna till Åby stora pris den 10 augusti heter loppet. Där Pierre Pilarski hörde av sig i helgen till Jon Walter och meddelade att matchningsplanerna står fast för Bold Eagle. Mm. Att den kommer till Åby stora. Ja, härligt. Dessutom så är det flera franska hästar som har visat intresse. Alltså att bara anmäla till loppet och komma hit utan att bli inbjudna. Så det känns bra att loppet har satt sig. Lopp nummer 1, det är alltså ett nolllopp. Här har hästarna inte tjänat så mycket pengar. Och minst pengar har nummer 3, Girodano Soa, tjänat. Och det här är lite annorlunda för det är en 5-åring som gör debut för Björn Goop. Vad kan du läsa i programmet, Sören? Inte mycket. Jag har ingen bestämd uppfattning om vem som vinner det här loppet. Det är ingen jag har fastnat för så rätt totalt. Men jag har svårt att... Det är klart en 5-åring som debuterar och i alla fall kvalat 19. Det kan ju vara så att han bara vinner loppet. Men jag vet eller talat inte. Det är inget sträckspel heller så att jag kanske inte kommer att fördjupa mig alldeles. Etchi drives me crazy. Någorlunda Robert Berg kör och Kristoffer Eriksson. Det blir tvärtom. Det brukar vara Kristoffer som kör åt Robban. Och sen har de där två på tillägg där. Ja.
Fick ju lite smygis tips om nummer 7 Global World News att han skulle vinna på Åby senast precis innan start där. Gjorde det? Nej, det var ju galopper. Det var som vanligt en hel del galopper. Ja, nej, jag vet inte vem som vinner. Vi tömmer inte börsen i lopp 1. Vi vänder blad till lopp nummer 2 som är treåringslopp för Ston. Spelat till 1,40 i debuten på Solvalla var nummer 1 Paris by Cash. Vad skrev du om den då? Att den galopperade i starten hade ju faktiskt andra spår i volten. Man hade ju klarat fjärde i kvalet. Man hade ju lite, kanske lite skillnad att gå ut i kval. När den har spår 2 i en debut så är det ändå lite mer iver och man måste lyckas. Och det andra är, ska man egentligen bara åka runt. Mm. Då hade den ju sett jättefin ut på 17,2 och det lät ju mycket bra från Konrad från träningen där som jag i alla fall läste mig till. Att han till och med snackar om att han jobbar jättefint. Och det är ju starka ord i så som jag läser text. Så det är väldigt starka ord. Så att det är väl troligtvis en mot alla här. Den vinner väl antagligen hur lätt som helst, bara den är felfri. Galopp emot. Det måste det vara. Det är mycket trolig vinnare, så kan man säga. Lopp nummer 3 är ett utmaningslopp till Åby Nordic Monster Trophy. Alltså med 300 000 till vinnaren. Hur läser du det här loppet egentligen? Ja, mina tankar är ju att det kommer att stå mellan nummer 1 vid Lars de Bani och Evans First Boy. Men det måste man ju kolla lite grann var den ligger träningsmässigt. Evans First Boy, den har inte varit med sedan i januari. Men skulle det vara jättebra form på den, och det är det säkert. Du vet ingenting där, eller? Just nu? Nej. Hur det verkar. Ja, jo, jag tränar fotboll med Lindroth igår. Ja. Och han sa att det var ett lämpligt lopp att starta igång. Jag vet att han har varit behandlad i sina kotor efter de här vinterstarten. Och han tar lite lugnt med en, både träning och tävlingsmässigt. För han har haft problem med en gaffelbandsskada. Ja, det gäller ju att ha den ordentligt i ordning. Men det kanske behövs det här loppet och så är den jättebra i finalen sen. Det kanske är tanken. Det känns ju inte som Vilas Rubani har varit distansgynnad de två senaste loppen. Nej. Alltså den känns mer stark än snabb. Och det har varit 1600, nu är det 2-1. Och de andra gångerna han startar på 2-1 har han faktiskt startat 40 tillägg. Och nu plötsligt dyker den upp från spår 1. Det säger ju en del att det här kan vara ett jättebra lopp för den. Det kan ju men göra. Den har inte imponerat så att man skriker ut hur bra den har varit. Det har i alla fall inte jag gjort. Mig veterligen gör 8 superfotobod första montéstarten. Mm. Hur? Den går ändå upp lite grann i klass här. Så att, nej, jag tror ju att den står mellan 1 och 4. Går den upp i klass? Ja, men den har ju 908 000. Om du hade satt alla de här stannade sulkelopp, hade du inte spelat superfotobo då? Nej, tror jag inte. Vem har du spelat då? Ja, om det hade varit bra rapporter och bra värmning på Evans First Boy så hade jag ju spelat den. I sulkelopp? Ja. Vi vänder blad till V64. För den startar ju nästan mot guldmotstånd som regel i sulkelopperna. Det behöver den ju inte göra nu. Det är superfotobo, det har jag inte tagit till mig som att jag måste spela den i någon start. Vi vänder blad till V64 avdelning 1, Sävehofs lopp. Travkött sponsras av restaurang Lyon. Sveriges travligaste restaurang. I Lyon så äter du lunch och à la carte i god trav, anpassad miljö och njuter av mat och dryck i våra nya fräscha lokaler. Dessutom på kvällarna så visar vi allt ifrån fotboll, hockey till det vi älskar, trav. Välkomna till Lyon i Åby Arena. Första häst för mig är 7. Call me a winner. Vilken är din första häst? Ja, jag sätter nog första häst på Pinto Bob. Tänker på att han galopperar med lite chans på en tätplats senast. Och det var ju kul. Jag har börjat släppa den. Ja, men jag börjar på att plocka upp den. Jaha. Men grejen är att jag är inte riktigt nöjd med travet. Jag ska kolla ordentligt med bergaren om han har någonting inför den här starten. Vad menar du med att han har den som vi alltid sa förr, den checker med bakkärran. Den flyter inte riktigt för den. Men den checker? Ja, den skvätter iväg lite grann med travet. Men den har ju mött bra hästar som fasiken på slutet. Och nu står den ändå 20 före sådana som kanske bara är halvbra. Kolmi Vinner är bra, absolut. Jag håller med dig om det, att den är tidig här. Min A-grupp blir ju 3 Pinto Bob, 6 Waikiki Silvio,
nummer 7, Call Me Vinner, de tar jag ju på alla lappar, tror jag. Om jag inte kommer att vara jättenöjd med Pinto Bob i värmning, det vet jag ju inte nu, men för det är fortsatt det där checker med bakbena. Och galoppen kom ju när den gick för fullt senast, när han jagade Kur D. Går inte 8 Mr. Linde ner i klass? Jo, det gör den. Man drar den 40 tillägg istället och kanske ska stå där fram och få ett lite vilsamt lopp till spurten ska sättas in. Nu får den troligtvis jaga innan han sätter in spurten, så att då blir det bara ungefär en outsider. Ja, men kan det inte vara lite psykologi att en sån här häst som är ofta ute i silverdivisionen, det kanske är den tuffaste klassen som finns på ett sätt, att den alltid får gå på 102% jämnt. Nu kanske den kan komma ikapp och så känner den sig lite som att det här korpgänget städar jag av. Och har gått på 97% när han sätter in spurten. Och nu kommer spurten alltså. Jag förstår hur jag tänker. Ja, jag märker att du har tänkt bra här. Men sen om det är lösningen, det är jag inte alls säker på. Jag säger 3-6-7. Och sen Vejos 1-7 som outsiders där bakom. Det blir många detta. Det blir många. V64 avdelning 2 är ett uttagningslopp till Summer Meeting Talents. Det är alltså en lärlingsmatch där deltagarna bjuds på, förutom att de får köra finalen den 27 juni, så är det hotellövernattning och studiebesök hos Robert Berg. Man får med och köra lite fort där så att man ska bli en bättre travkusk och travtränare, är vår tanke i alla fall. Vann försöket på Halmstad, gjorde ett Zlatan nick. Är det repris igen? Och att Dante liksom verkligen styrker sin plats i den här finalen? Han har ju kört den en gång och det gick ju jättebra. Det var ju spetsen och bara drog undan. Så att det blir ju min första. Så jag tror mycket på den här, det gör jag. Jag ser bara nummer 7, Seat Tacket, som jag inte riktigt vet hur bra den är. Men den blandar ju bara 1 och 2 den också. Det är samma som Zlatan Nick här. Så att det borde stå mellan de två. Men jag säger rätt så klar fördel för nummer 1, Zlatan Nick. Nummer 2, Major Chastel, körs av Linn Stensson, som tog sin första seger på Tingsryd för drygt 10 dagar sedan. Och då tappade hon alltså skon. Oj, hästen alltså, ja. Nej, Linn tappade skon. För hästen, vad säger det då? Alltså hästen blev lite het, hon styrde upp den i planket och då lyckas hon liksom toucha i skon med planket. Nämen. Så skon gled helt enkelt av. Så hon får åka. Och så kunde hon ju inte böja sig och ta ner skon, för hästen var lite pigg. Så hon åkte fram till mamma Unni som stod vid staketet. Mamma, jag har tappat skon. Va? Sa hon. Den går ju barfota. Inte hästen utan nej, jag. Ja, så Unni snörar av sig sin gympasko, trä på den på Lins fot. Oj. Och så frågar då personalen på tingset, är det här godkänt? Och de sa, det är okej. Och egentligen tror man ska köra med klack. Med oss. Jag gissar lite. Men i alla fall, så Lin kör med en gympasko och ett körboots på sig liksom. Och sen vinner hon loppet. Ja, men det var ju något. Alltså resultatet blev ju härligt för dem. Då har de väl väntat på att de skulle ha en vinnare. Och nu vann den ju äntligen där. Den där Lili de Lund, så heter den. Ja, det var jättekul för dem. Jättekul. Skön historia i alla fall. 1-7 i V64 avdelning 2. V64 avdelning 3, Åbys travskolarslopp, där vi har sommarläger på vår travskola nere i Höglanda. Det är en grym sommarlovsaktivitet för barnen. 4 Inspektor gjorde vad då senast? Mycket bra långspurt från tredje utvändig. Klockningen var nästan enorm för klassen. Vad var klockningen? 10,6. 11,6 sista 1000. 10,2 sista 800. Och full fart genom mål och var nära att hinna förbi Untersteiners i ledningen där. Kommer du spika på V64? Ja, det kommer jag. Jag skrev en NG på den direkt. Alltså nästa gång när jag hade gått igenom. Eller när jag hade sett det loppet. Så att jag tycker den går ner ordentligt i klass. Och den lär ju vara uppåt formmässigt också. Dessutom är spåren med den. Den har haft dåliga spår varenda gång. Nu har den ett bra spår för Björn Goop. Så att det ser jag som. Jag satt en fyrkant bakom numret där. Vi hade nämnt Jarno Cortina inför starten senast. De var inte 122 gånger. Det var inte så att vi skrek spelaren här, men nej. Du hade sett någonting. Ja, fart hade jag sett i den, men däremot var ju uppträdandet knepigt. Men han uppträdde bra och var snabbt fram i andra utvändigt. Det var ju bra gjort. Och sen att den fällde ut speeden och tog dem i sista biten på styrka, det var jag inte helt överraskad över faktiskt. 11 Dollar Rain var en häst vi pratade en del om innan, men ju mer man pratar om det, ju lägre
eller? I en vanlig häst sa ju skötaren när jag var nere och pratade med honom på stallbacken. Och det kanske var lite överraskande när man hade sett vad han gjort innan. Den har ju inte imponerat så det som man satte fingret på den, att det är en jättebra häst. Nej, det hade jag inte den tanken. Men alltså loppet, de var nog ganska nöjda som trea där, 11,5 sista 800. Det var ju bara 1,3 sekund sämre än Inspektor till exempel på, i samma långspurt. Mm. Är vi spikar Inspektor i V64 avdelning 3. V64 avdelning 4, det är Dr. Chattes B-tränarserie. Två hästar står på start. Resten står på tillägg. Det här loppet går över lång distans. Och då säger Sörens statistik vad då? Ja, alltså det är egentligen vinner inget stort sånt här lopp. Men det är så låg klass att den statistiken gäller ju egentligen bara när det, man vet att det är V75-lopp och riktigt starka hästar allihopa. I V75 måste man slå 11 andra bra hästar, men det behöver man inte göra här. Så att vi ska, jag gillar ju Tipsy Face ordentligt. Det är den mest jag tänker på. I och med att den är fyra år och fyraårigt stå här. Men jag tyckte han såg jättebra ut i Dödens på Årgäng i fredags var det väl. Och det var debut för den nya tränaren Björn Norén, ska vi säga. Så det var, det, den är ju absolut i A-gruppen här. Heisek Bok har sett bra ut i Danmark. Är såld till norsk tränare här. Som dyker upp med den med Björn Goop. Det är ju en kraftig kombination bara det. Det ger mycket plus där. Mm. Och en stark häst. Det ser ut som en bra häst när han travar på. Den ser stark ut. Mm. Och så Dolorosa Am som har gjort fina lopp på HB som ett av två. Och den lär väl dyka upp där fram igen. Är nog tuffast sista biten. Men, så att det blir ju tre hästar här i ett, två och sex. Du kan väl nämna sex Dolorosa Am under ditt citat. En bra speedprofil. Ja, absolut. Den passar ju... Passar ju att gå ordentligt sista 300-400 från ett någorlunda vettigt läge. Och det lärde han väl få här någonstans runt tredje par. Och då blir det inte helt lätt att stå emot. Så min rank blir 6-1-2, men de är nog rätt så givna i A-gruppen allihopa. V64 avdelning 5 är Summer Meeting Halmstad. Vinnaren går till finalen som körs den 4 juli på Halmstadtravet under Ös Sprintermästar Meeting. 7 Tobias Delonco. Händer det något väldigt konstigt med på Mantorp den 16/3? För han har gjort två hyggliga insatser för Johansson. Och sen helt plötsligt, det var en gulddivisionshäst och den skulle vinna hit och dit. Och det var oerhört mycket sur om den. Ingen fattar någonting. Eller så fattar alla allting. Men sen bytte den tränare. Den slutade i alla fall med att den gick från Stigå till Vimpal och du... Det är ju en intressant kombination och den är bra inne på pengar och vi får nog ta till oss att det är en ganska bra häst. Det är tvåan där i mars på Sovalla i näst senaste starten var ju ganska bra. Så jag förstår att det var en hel lösare om den. Det stämde helt med mina anteckningar om den. Vilken häst surrar du mest om här? Ja, det är ju, jag håller kvar vid André Revard. Jag tycker den är jättebra så att den, och den ska vara på väg uppåt också. Lite hårt innan vi ska vara riktigt kritiska till anmälan 413 000, men den har säkert mycket pengar kvar att tjäna. Så att, nej, jag stör mig inte så speciellt på det. Goop kanske var lite sträckt bakom fyra Pelle Barroso. Det var en häst som du hade grottat ner dig inför Olympiatravs starten. Då jag lyfte fram den och sa, du har tittat på det här. Den fick se rik om en breddloppsvinnare på Axvalla. Jag sa att den vinner nog inte loppet och den blev faktiskt femma från fjärde invändigt. Så hur het var det då? Nej, jag ser inte att du hade fel, men du hade en grundsyn på hästen. Jag hade nog inte fel när jag tänkte på hästen. Men nu har han varit ordentligt hos Björn Goop och kommer in i en lite annat lopp. Detta är inget V75-lopp. Men nu är det ett bra lopp, så att, men den har inte 12 jättebra hästar att slå. Den kanske har 5 bra hästar att slå. Det blir lite skillnad. Trust Control vann loppet El Camino de Manche, var trea i senast. Och det var innan Scotts minne. Mm. Och han har haft lite halvrötna spår på slutet den här hästen. Ja, du ser, jag har gjort ring om det. 10-11-10. Det får vi inte glömma. Tre före fem. Tre före fem och sju. Och sen laddar jag nog på mig ytterligare några streck på fyran Pelle Barroso. Och Crossfire Simone vill jag ju inte missa om den vinner. Bra långspurt även på Okidoki Face senast, som tvåa där. Från ett svårt läge. Mm. Så varför inte? Varför inte? Det var ju förresten där Jefferson.com som vann det loppet. Mm, precis. Ja, just precis. Jefferson.com. Jefferson.com som vann.
Sen har du en annan intressant, det är ju Carl Johan kör första gången Pacific VF där. Ja, men han har inte samma egenskaper som Harry Potter har. Han kan ju inte trolla. Ska den gå ut och vinna? Det har jag väl inte sagt. Jag har ju nämnt en jäkla massa ytterligare. Eller före. Jag säger ju bara det tänkbara skrällbud i loppet. Är det det? Ja, absolut. Absolut. Ja. Annars är det ingen ring på kusken där om jag inte hade trott någonting på den. Nej, den är definitivt i din B-gruppen som alltid är farlig. Nästan, den ska vara farlig, annars är det ingen BS, för då hamnar de i C-gruppen. Och det är ju sådana där som jag stryker direkt. Är du med? Mm. Ja. V64 avdelning 6 är Solvatos storserie, den tredje omgången. Här fick 15 hästar vara med, det blev 11. Oj. Vilket gör att de hästarna som har en högre pris, man kanske har ett bättre handikapp än vad man kunde haft om man väljer att se det så. De kunde ha haft på 15, nu har de inte det. Vi har ju sett den här 8 Cavidendron mycket på. Jag har tänkt att ja, den där borde man ju kunna vinna pengar på. Eller att den borde den vinner ju någon gång, det gör den ju så stark. Den har väldigt mycket fart. Styrka skulle jag vilja säga. Men det kan ju också omsättas till fart. Easy Creation med Björn och två raka på Färjestad, vad de sagt? Kanske inte så mycket. Senaste segern var lite bättre, för den var från döden, så det krävdes ju lite grann där i alla fall. Men den var ju nere på Åbyn emellan här, och det blev ju oplacerad från ledningen, släppte och återtog ledningen. Men stod ju sig helt slätt mot Sharp Dream där till exempel. Den var ju klasser bättre. I Lydia Bok och de tre senaste starterna startade på V75. Vad har den visat? Ja, den har rätt hög klass där nästan. Så den blir nog min första hur jag ändrar ranken. Nej, den kanske inte startat på V75, men de har startat i lopp med I tuffa lopp. Med höga priser. Bryderskram. Ja, precis. Ja. Jag var ju lite imponerad över att Modern Love såg så fin ut näst senast. Att den liksom fick den att flyta så bra. Fin och den styrka. Är bra. Fin styrka. Den är alltid i B-gruppen. Sämre är den inte, speciellt inte om den startar i storlöpningar. Hur gör vi då på V64? 6 före 7 och sen sträcker man väl på lite på en garderingslapp. Före 7? Ja, absolut. Okay. Den kan ju ta betalt för det här nu att den har gått i hårdalopp. Och nu kör ju Bergen själv, det har du väl sett? Ja, det har jag noterat. Va? Det är många ringare då på det egentligen. Nej, men, ja, men det är jävligt nog att kolla vilken liksom riktning det tar. De här kuskändringarna och det, om de har bra lopp eller dåliga lopp, det är där konsten är. Det gäller inte bara att avgöra hur bra en häst är, utan det gäller, har den ett bra lopp den här gången? Är det det loppet den ska vinna? Eller är det loppet den ska vara bra fyra? Du har även ringat in att Very Many Legs har vunnit en gång på 30 starter. Ja, och den var väntad seger. Den gav 6,50 tror jag, 6,65. Stod det i utbetalningsluckan? Ja. Nej, man behöver inte spela varenda gång för man tror på en häst. Jag försöker spela så lite som möjligt. Enda risken jag har att förlora på trav är att jag spelar för många lopp. Går jag på de där riktigt jag tror på, då vinner jag. Gången jag kan förlora på trav, det är om jag spelar för ofta. Jag får försöka ha så få hästar och följa och liksom ha den där riktiga spelvarningen på. För de går alltid att vinna på. Är du med? Du skrattar. Jag skrattar med dig, inte åt dig. Nej, du skrattar. Ja, men det är bra uttryck. Mycket bra uttryck. Du, vad ska vi spika på V64? Ja, det var väl den här... Det var väl... Inspektor. Då går vi till lopp 10, det är V3 avdelning 3. Ingen häst har vunnit, det är 5 hästar som startar. Vad säger du om det här racet? Oj. Jag måste jag säga något, men jag säger att det kan vara dags för den. Homeruns och den slängdes ju ner i tredje inventet och satt fast nästan in i mål senast. Och den går ju definitivt inte upp i klass, den går snarare neråt. Mm. Så att det, den tror jag ju ganska mycket på. Och jag tror lite på nummer 1, Who Knows. Då har vi gått igenom samtliga 10 lopp till OB-stävlingen den 13 juni. Då ska vi sammanfatta. Först ska vi vara transparenta och säga också att vi hade ett vad förra veckan. Det var en Peter Untersteiner häst i ett
Första loppet. Första loppet, häst nummer två. Och jag sa att jag tror den blir som Peter säger, att jag blir alltid överspelad. Så att den skulle stå närmare 2 gånger, så Åsören sa 10 gånger. Den stod i 14 gånger. Så nu ska jag skänka 50 kronor till Läkare utan gränser. Har jag tänkt. Bra, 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 bra. Det var rätt av dig. Ja, ja, jag hade ju tittat på den i lopparkivet och jag fann ingenting som gjorde att den skulle vara intressant för spelarna. Då ser ju de något som inte jag ser. Hur ofta händer det? Ofta. Ja. Du, dagens tredje bästa vinnare, en bra vinnare. Jag köper den, jag homerun sock det. Jag tror den möter så enkelt gäng så att jag tror den vinner ganska lätt. Dagens näst bästa vinnare, en mycket bra vinnare. Alltså det är ju stor fart i den Paris by Cash där. Så att jag tror ju den vinner jättelätt. Den kommer troligtvis att stå lågt, men det får vi ta i så fall. Den kan stå hyggligt bra också, det är väldigt svårt att avgöra det. Dagens bästa vinnare, en gradbra vinnare. Ja, det är ju Inspektor. Den har ju för Björn Goop en precis löslig uppgift den här gången. Mm. Jag tror jättemycket på den. Spik på Inspektor alltså. Du har fått en fråga från Anders Lindqvist också. Så här. Det var intressant fråga. Ja. De rankar de 5 bästa tränarna och kuskarna inom alla tider på Åbytravet. Oj. Alltså, han menar de som har haft licens här förstås. Ja, vi tolkar det som att vi tolkar det så. Ja. Vilka, om vi börjar från 5:e och uppåt då. Vem är den 5:e bästa? Om vi börjar med tränare. Ja, jag måste väl säga Algot Scott eftersom han vann 19 raka championat. Så han måste ju vara med någonstans. 19 raka är många alltså? Ja, det är många. Det är bara Ole Goop som har slått det. Men han kommer ju längre upp på ranken. Mm. På 4:e platsen? Ja, det är inte alldeles lätt. Ja, P.O. Pettersson säger jag var där då. Vad hade P.O. Pettersson för oss som inte var födda under hans storhetstid? Hans stora grej var ju Gaston Pride, att han vann, den hästen vann ju alltså alla fyraårsloppen. Kungapokalen, Sprintermästaren, Derbyt 1988. Det är ju en unik serie, ingen annan har klarat det. Även om Sankt Göran var rätt så nära. Han blev väl 2 i Sprintermästaren och vann de andra. Så var det väl. Jag vet att Sankt Göran ligger 2 i den listan. Men om vi tar lite mer allmänt då. För P.O. hade ju mer än 2. Han har ju mer än Lovely. Ja, men det var ju hans bästa. Baron Bunt. Det var ju 2 i derby bakom Mikko Frippe. Den var ju strålande bra. Ja, men han var en seriös tränare kan man säga. Han hade alltid ett bra upplägg på sin matchning på hästarna. Och tjänade mycket pengar på de hästarna där. Tredje bästa tränaren. Ja, det är ju Vejo. Vejo måste ju med högt på den här. Han gör ju precis allt rätt så som jag läser resultat och upplägg. Ja, men väldigt bra. Vilket är det bästa Vejo Heiskanen minne på? Ja, det var Solvatos Olympiastrav. Det var ju oj. Det var ju strålande bra när han kom sista 300 där. Det var ju Maharadja-klass på det här loppet. Ja, jag hittar inget omedelbart som var bättre än det. Den näst bästa tränaren, där står det Robert Berg. Ja, det är Robert Berg jag sätter där. Jag måste ha Ole Goop först. Och i och med det sätter jag Robban 2. Men jag gillar ju verkligen Robbans träningsupplägg, det måste jag ju säga. Det tog mig ordentligt när han sa att jag har kört 2600 meter med 2-åringar hela tiden i träning. Jag kan inte riktigt fatta det. Jag har aldrig sett 2600 meters jobb förut på 2-åringar. Har du aldrig gjort det? Nej. Jag hittar inga. De körde som regel 1600. 2-1 möjligtvis. Det tyckte de var långt. De här tränarna som jag har följt sedan 40-50 år tillbaka. Mm. Och den du har högst upp på listan är alltså det är Ole Goop. Det är ju en härlig, väldigt härlig kille för mig. En härlig kompis helt enkelt. Och jag har bara positivt att säga om hans karriär. Och du, Olle, var ju kanske... Det blir lite elakt kanske. Men ni kanske var som bäst. Och då menar jag att du satt här nästan varje dag. Du förde anteckningar. Ja, absolut, alltså du hade absolut. Den kollen du hade på hästarna under Olles storhetstid. Ja, den har du inte på samma sätt nu kanske. Nej, de tränar ju inte på det viset. Det finns, då visste jag ju när de skulle komma ut och träna. Så då såg jag ju till att vara där. Eller här på AB. Och det gäller ju inte längre. Nu kan de ju dyka upp när som helst. Förutom great singing och sådana här självklara storheter som...
sådana hästar. Vad tyckte du om Olles styrka som tränare, om man ser till att han hade nästan alltid 100 hästar i stallet och ibland över det liksom? Vad var hans kännetecken? Alltså det som jag mest frapperades över, det var ju att han var så bra mot sina hästägare. Han pratade ju med alla. Och det är ganska ovanligt faktiskt. För att som regel så går de undan lite grann när det kommer mycket. Men Olle gick ju alltid rakt fram och pratade med alla. Precis på samma sätt. Ja, det var imponerande människa helt enkelt. En imponerande människa. Jag har haft mycket, mycket roligt med Olle. Speciellt när jag följt hans träningar och hans matchningar utav hästarna. Mm. Ja, det är definitivt mycket klar detta. Men Robbanov är ju tidiga också där. Så att jag hoppas att den gode Lindqvist har fått ut någonting av detta. Ja, det hoppas vi också. Och ja, vi kan ju säga så här att nästa vecka kommer vi, eller om två veckor, vi har ju faktiskt midsommar stängt nästa vecka. Vi kör inte midsommar torsdagen, utan det är den 27 juni. Som är nästa tävlingsdag på Åby. Podden Travkött kommer alltså ut den 25 juni. Då ska Sören ranka de 5 bästa Åbykuskarna genom tiderna. Mm. Så det kan ni se fram emot. Jag kan ju lägga till här på den här listan. Jag bredvid där Lola Älvstrand har jag ju också precis bakom där, och det kanske, de kanske lika gärna kunde varit 4-5. Jag har ju inte fått tänka jättelänge på detta. Men det var självklart här uppe i alla fall i toppen. Det var självklart för mig hur jag skulle ranka dem. Men de bredvid där Lola Älvstrand som minst 6-7 där, och de kunde lika gärna varit 4-5 i den här listan. Men då skulle jag inte fått med Algot Scott till exempel, då, en som har tagit 19 raka championat. Mm. Ja, den måste man nästan tro en hel del på. Det var allt från det 75 avsnittet utav Travkött som görs i samarbete med Mölndalsposten. Första start på torsdag är 18.20. Varmt välkomna till Åbytravet. Travkött sponsras av restaurang Lyon. Sveriges travligaste restaurang. I Lyon så äter du lunch och à la carte i god travanpassad miljö och njuter av mat och dryck i våra nya fräscha lokaler. Dessutom på kvällarna så visar vi allt ifrån fotboll, hockey till det vi älskar, trav. Välkomna till Lyon i Åby Arena.